Skogsalver. Skogsalver, eller satari, är tätt knutna till de djupa skogarna där de lever sina liv som jägare och samlare. Bland trädens kronor bygger de sina samhällen som kan bestå av flera hundra individer. Skogsalverna är naturens beskyddare och känner en samklang med naturen och dess skiftningar. Uppträdande. Skogsalver är skygga varelser som helst lever sina liv i fred och stillhet långt bort från världens bekymmer. En skogsalv undviker närstrid så länge det går utan förlitar sig på sina bågar. De är skeptiska, om än inte fientliga, mot främlingar om det inte rör deras dödsfiender svartbloden som alltid möts som fiender om inte motsatsen bevisas i handlingar om och om igen. Utseende samt klädsel. Skogsalver är inte förknippade med någon specifik hårfärg eller fysisk egenskap. Skogsalver klär sig helst i naturens färger, enkla plagg i grönt och brunt som gör att det blir en del av omgivningen. Förmågor. Skogsalver vandrar med fördel de ljusa magivägarna samt som helare, vilket innebär att de vandrar två gånger på tre live. Skogsalver är som alla alver immuna mot sjukdomar och infektioner, dock inte mot gift. Nackdelar. Skogsalver är av naturen ljusa och kan därför inte lära sig de mörka magiskolorna. Krav på utrustning. Alvöron. Skogsalver har ett grund-KP på 2.